Minna Telde, vi har precis fått den fantastiskt glada nyheten att du kommer tävla med Don Charlie. Berätta! Ja, det har varit väldigt oväst in i det sista. Jag har inte varit helt nöjd med hur han har gått. Och efter Las Vegas så tog åter igångsättningen längre än vad jag hade planerat. Men det är som sagt, ett häst är en levande djur, så man måste ju vänta ut och känna när han är redo. Och i måndags förra veckan så var det första gången han gick, så att jag tänkte att oj, men det kanske ska göra det. Och så har vi haft och kollat och funderat, och nu beslutade vi oss här i förrgår, igår, att han skulle gå. Och vilka klasser rider du och när är det? Jag rider Grand Prix, den går på fredag. Och sen så rider vi i laget, så att då är det ju Kyren på söndag.